Ulvereds hjorthägn är en unik plats där du möter djur, natur och mat av vilt i en underbar miljö. Ulvereds förmedlar en härlig aha-upplevelse och en känsla som verkligen berör. Helt efter dina egna önskemål. Vi anordnar kurser och konferenser. Vi på Ulvereds värnar om djur och natur. Och vi har många olika aktiviteter som passar dig som vill ha något speciellt. Och erbjuder endast varor av hög kvalitet.